2012 instiftades Karin Franssons mentorspris. Karin Fransson, som själv under många år drev hotell Borgholm, har ju fostrat många årets kockfinalister och även årets kockvinnare. Men att få fler kvinnor att ta mer plats i köken har varit en hjärtefråga för Karin. Så när man instiftade priset så var det just för att lyfta de personer som har varit mentorer för kvinnliga kockar. I dagens avsnitt av Årets Kock Talks ska vi prata med årets vinnare av Karin Franssons mentorspris. Välkommen till Årets Kock Talks och stort grattis till Karin Franssons mentorspris 2021. Jenny Roshage-Tjender! Tack så jättemycket! Hur känns det? Ja, fortfarande lite chockad skulle jag säga. Ja. Men fantastiskt. Absolut fantastiskt. Vi kan väl börja med att du får berätta lite grann. Vem är du? Var är du verksam idag? Var jag verksam idag är väl den lättaste frågan. Är på Näsby slott. Mm. Där jag har hand om vår mat- och dryckesverksamhet. Och har väl gjort det mesta innan dess. Jag är från början kock, konditor. Jag har jobbat som chokladjär, har drivit restaurang, har ägt restaurang och är sommelier. Och lite andra saker däremellan. Ja, det brukar vara så i den här branschen när man får prova på många, många delar. Du jobbar ju i en koncern som faktiskt har en ytterligare en Karin Franssons mentorsstipendiat, Stefan Ekengren. Har ni inspirerat varandra på något sätt eller kunnat dra lärdomar av varandras ledarskap på något sätt? Jag kan ju såklart inte svara för Stefan, men självklart så gör ju Stefan ett fantastiskt jobb på restauranghantverket, vilket är jätteinspirerande. Och vi båda två jobbar ju inom en koncern som har 10 sådana här destinationer. Och jag ser det som ett privilegium att jag får förtroendet att förvalta ett sånt typ av ställe som Näsby slott är. Så att det inspirerar ju också självklart. Vad är din relation till Karin Fransson? Karin Fransson är ju en person som har funnits med längre än vad jag någonsin har funnits med, men absolut en stor inspirationskälla. Hon är en stark personlighet inom vår bransch och har ju varit en ledstjärna för många. Och har ju betytt väldigt mycket för vår bransch. Och kommer nog fortsätta göra generationer framåt, tror jag. Och nu har du fått ta emot Karin Franssons mentorspris. Berätta, vad var första tanken när du fick beskedet? Först en liten blackout, tror jag faktiskt. Sen så blev jag extremt rörd. För att det är väl då jag aktivt verkligen har försökt jobba med de senaste 10 åren. Att skapa arbetsplatser där folk trivs och älskar att jobba. Mm. Och att pusha människor att bli det bästa de kan vara. Mm. Och när man verkligen aktivt har jobbat med det. Och det är ju lite det här priset står för, så är det ju fantastiskt fint. Det är som att springa och vinna ett OS-guld och sen inse att det är för din personlighet. Och det är det över vad man kan ta in just nu. Ja, för priset instiftades just för att främja mentorskap och då primärt med fokus på kvinnliga kockar. Mm. Att lyfta kvinnliga kockar i köket. Kan du berätta lite grann om ditt arbete där? Hur har du jobbat med att just lyfta de kvinnliga kockarna i din verksamhet? Alltså jag tror att som ung kvinna själv, eller nu börjar jag väl snart knappt bli speciellt ung, men så stötte jag på ganska många som ifrågasatte att man själv hade ett väldigt starkt driv. Och om man har någon som tror på dig, någon som lyfter dig, så kan du ju nå högre än vad du antagligen själv trodde att du kunde nå. Och jag såg väl att jag själv nådde mer, längre än vad jag trodde att jag kunde göra. Och känslan då att kunna ge det till någon annan är ju fantastiskt. Och det handlar väl mycket om att lyssna på sin personal. Bara genom att ställa frågan vem är du och vad behöver du för att fortsätta utvecklas gör ju att man kommer en bra bit på vägen. Så att det är väl där man får börja dialogen. Att lyssna på sina anställda, vad de behöver. För att personal som mår bra och känner att de hela tiden utvecklas och får vara en del av verksamheten kommer ju ge verksamheten otroligt mycket mer. Så det är väl en del av det som jag försöker jobba med. Tycker du att det är någon skillnad att jobba med och sporra kockar?
ökar jämfört med andra personer i din verksamhet, det vill säga personer som har en annan roll? I grund och botten nej, skulle jag säga. För att alla människor vill bli sedda och hörda. Sen handlar det bara om att belöningen för dem är olika. Och där är det ju viktigt att man gör avvägningen att någon som jobbar i servicen kanske behöver en typ av vidareutveckling eller en typ av pepp eller spårning och en kock behöver någonting annat. Men i grund och botten så är ju alla människor och behöver bli sedda och hörda för att göra ett bra jobb. Mm. Berätta lite mer om vem som inspirerar dig. Jag skulle vilja säga att två saker där. Jag har haft en person i stort sett ända sedan min barndom som har varit en stor förebild för mig. Britta Nordell heter hon. Hon startade sina första företag någon gång på 40-50-talet. Så jag har ju vuxit upp som liten och fått se henne. Hur hon alltid lagt ner hårt arbete och hur hårt arbete alltid lönar sig. Men också hur långt det kommer, man kan komma med att bara vara snäll. Att det behövs. Man kan inte bara ha vassa armbågar och vara hårdhudad. Så hon för mig är en stor förebild i mångt och mycket, inte bara i min yrkeskarriär utan också i livet. Men sen tror jag att man tar inspiration från många delar. Det kan vara av en person du möter och av en händelse den personen gör. Eller det kanske inte behöver vara en person rakt upp och ner, utan det kanske är situationer som inspirerar eller människor jag har jobbat med som har valt att tänka på ett sätt som jag inte har tänkt på och som har fått mig att tänka, jaha, men varför har inte jag tänkt på det sättet? Det där är jättesmart. Man kan liksom ta pusselbitar av väldigt många man möter genom sin karriär, skulle jag säga. I vintras så skrevs det ju en del om branschen, om arbetsplatserna i branschen och om, tråkigt nog, om missförhållanden som har förekommit i branschen. Vad tänkte du om när du läste det? Att det är ett typexempel på vilka krav som ställs på chefer och mellanchefer. Mm. Där har alla ett ansvar. Att det finns människor som inte kan respektera varandra, det kommer vi alltid stöta på. Men vi måste bli duktigare på att ta hand om varandra. Mm. Sånt här händer inte bakom stängda dörrar alltid. Och det måste ställas krav på att vi som mellanchefer tar vårt ansvar. Att när vi får vetskap om sådana här saker inte gömmer oss av rädsla för att konfrontera sånt här. För i en stark, trygg organisation, då vågar man ställa sånt här mot väggen. Och det är vårt ansvar. Och där måste vi, det är därför vi är chefer. För att vi ska ta sånt som andra tycker är jobbigt och kan säga, är det där jobbet jag går hem. Men där måste vi ta ett ansvar och sätta ner foten. Vad är okej? Och om vi går till min arbetsplats så är jag helt övertygad om att mina medarbetare vet exakt var den gränsen går. Och passerar man den gränsen, då har jag inga problem med att tala om vart den gränsen går och att vi måste backa 3 steg. Det är det enda sättet vi kommer utveckla. Att gå från den typen av kultur som har accepterats till en kultur som vilken annan bransch som helst. För att om du tänker på andra branscher, om du kliver in på ett Nordea-kontor en måndag morgon, så är det väldigt svårt att se att sådana här saker skulle kunna förekomma i en längre utsträckning under en längre tid. Eller Nordea till exempel, men en annan typ av bransch. Varför tolereras det i våran bransch för? Där måste ju vi ställa oss frågan, vill vi ha kvar det? Om vi inte vill ha kvar det, då måste vi ta ett ansvar för det. Men tycker du att, eller hur upplever du att det har förändrats de senaste åren eller under din tid i branschen? Självklart har det blivit mycket, mycket bättre. Jag tycker att kvinnor har fått ta en större plats än vad som var okej tidigare. Förut så var det inte riktigt, för 10-15 år sedan kanske, att vara kvinna och ta mycket plats, det var inte speciellt populärt. Det har blivit mer tolererat, skulle jag säga. Och det är ju trevligt att vi kan spela på samma villkor. Vad är dina topptips för att bli en bättre ledare och mentor för kvinnliga kockar? Först och främst så är det en mjukvara som du måste jobba med hela tiden. Det räcker inte med en ledarskapsutbildning för 10 år sedan. Utan det är någonting som du aktivt måste tänka efter och jobba med varje dag i ditt arbete. Vem vill du vara? Var den du vill vara. Och försök göra det varje dag. Men också att lyssna på sin personal.
Att, precis som jag sa, vem är de? Vem vill gå den här extra kursen? Vem vill kanske bara vara ledig en helg? Vad behöver de? Mm. Och det innebär inte att man kan springa runt och ge alla allt de vill ha hela tiden. Men jag tror bara att många som inte är nöjda med sina chefer säger ofta han eller hon lyssnar aldrig. Mm. Och lyssnar är helt gratis. Mm. Så varför gör vi inte det mer då? Mm. Så att, ja, det skulle jag väl säga gällande de sakerna. Uppdatera dig regelbundet, lyssna. Några sista tips? Verkligen försök vara bättre än du är. Mm. Att hela tiden försöka sträva efter att nå bättre. Hur kommer du nu att använda den här utmärkelsen för att sprida det goda exemplet kring ledarskap vidare? Oj, svår fråga så här tätt inpå. Men jag kommer absolut att försöka förvalta det och hoppas att jag liksom under mitt år som kommer få jobba mycket med det. Så att jag hoppas att det öppnas upp möjligheter där jag kan få vara med och sprida det vidare. Sen är inte jag facit, men jag brinner för det och det tycker jag är en bra bit på vägen. Stort grattis till Karin Franssons mentorspris, Jenny Roshage Theander. Det är härligt att vi har bra mentorer i branschen och jag hoppas att du fortsätter att sprida det goda ordet och att det inspirerar ytterligare branschkollegor där ute. Tack för att du kom till Årets Kock Talks. Tusen tack.